Mycket välkomna till uppvärmning med Widman, och nu har förberedelserna inför Elitloppet börjat på allvar även här på arenan. Så därför har vi idag tagit in Bengt Magnusson som tipsexpert. Mår du, Bengt? Jo då, det är en... jag har i alla fall fått hans röst med mig hit. Är du lite förkyld, va, Fredde? Så är det, men det är på övergående, så ska vi nog vara tipptopp imorgon när det är dags för valla tävlingarna. Låter alldeles utmärkt. Ja, stor favorit i den första V64-avdelningen blir Vector Duling. Det måste vara klart. Obesegrad så här långt. Jag tycker han kan se lite stressig ut ibland, så jag chansar på fälla honom med tanke på att han är så stor favorit. Och går istället på nummer 4 Red Chili Leaf, en häst som jag tror har nästan väl så god kapacitet och också snabb och säker ut från början och lär utmana. Och Vector Duling har aldrig riktigt satts på prov i mina ögon ännu, och vi får se hur han klarar det imorgon. Och du, jag tror att Red Chili Leaf och du har haft samma problem, va? Ja, just det. Lite problem med halsen. Hans lär vara redan avklarat. Jag hoppas att mitt är avklarat till imorgon då. Vi ska också köra uttagningslopp till Sverigeloppet den här onsdagen. Och har man varit svårt skadad, ja, då krävs att man är en riktig krigare för att komma tillbaka. Eller hur, Fredrik? Ja, det var en bra inledning till mitt val här. Nummer 7 BVT Warrior som har fått 2 lopp i kroppen nu, och jag tycker han är klart på G. Borde han ha vunnit senast? Nej, jag tycker han fick stryka av en bra häst, och det var inget att skämmas över. Det är betydligt billigare gäng den här gången, och från ett passande springspår så tror jag att Jansson sänder fram mot ledningen och de andra får svårt att rå på honom. Det är väl ingen som är så jättesugen på att svara heller, va? Det känns inte så. Jag tror att han som sagt får överta innan 300-400 meter, och ja, sen är han bara bäst i det här loppet. Det kan jag också säga då också att jag äger nummer 2 Västerborg Faceoff, men han kan inte vinna det loppet. Bäst 5:a kanske? Klara besked från Per. En lång, lång resa har tagit Sundowns Gift och Chris Lang till Solvalla och Elitloppet. Det blev tidigt klart att den 8-årige Wallaken skulle tävla i det bästa som vi har. Och nu är han på plats i startlistan i Meadow Roads lopp i avdelning nummer 3. Och hur i all sin dag ska man kunna bedöma den här hästen? Ja, det blir inte lätt. Jag såg honom gå ett jobb här för någon vecka sedan. Det var en häst som hade ett långt steg, klev iväg, men som sagt var det väldigt svårt att sätta in honom i de här sammanhangen. Och ja, det blir ju en liten värdemätare. Ändå lite långsökt att tro att det ska kunna räcka till vinst, tycker jag. Vem sätter du främst då? Ja, Global Glide gick bra senast, men även här ofta i snabbloppen, det är ledning som gäller. Jag tror att Camilla Heines når dit, och därför får hon bli mitt första val i det här loppet. Räcker hon hela vägen då mot de här hästarna? Ja, det gör hon, men frågan är om hon får bestämma eller inte. Blir det hårt tryck, då är hon lite vekare till slut. Men som sagt, frågan är hur mycket de vill syna. Men klart, kanske Svanstedt sätter allt på ett kort. Han kanske är sugen hoppa med i Elitloppen med den här också. Då krävs det en topprestation. Jag tänkte nästan komma till det också. Tror du inte att det blir så? Ja, kanske ska ändra mig då. Ta Global Glide med tanke på det. Nej, men jag Global Glide blir favorit. Därför tycker jag Camilla Heines har väl så bra chans i och med att hon har fördel med läget. Därför får hon bli mitt första streck här. Jag känner mig iakttagen på något vis. Ja, faktiskt. Jag vet inte riktigt, men det känns lite så faktiskt. Skum känsla. 3000 meter i avdelning nummer 4, och på något vis så känns Widmans lösning lite för lätt. Men det kanske bara blir så. Få Skagel, ja. Han är huvudtögre än de övriga här. Jag tror han får ledningen tidigt, och där trivs han ju extra bra. Och framförallt värsta spetsbudet emot, och Jobi Lacke kommer ju från samma stall, Timo Nurmos. Och jag tror inte det blir någon körning mellan dessa två, utan det blir enkelt Skagel till ledningen. Sen hände vad då? Ja, inte så mycket innan Björn kastar loss i sista sväng och lämnar dem övriga, tror jag. Det är väl så. Nu måste jag träna lite för Elitloppsmilen. Hänger du med? Nej, jag är som sagt lite krasslig för dem, så jag får stå över. Du får köra ett litet race själv. Yeah, right. Men du, om ni inte vet vad det är, så kolla här. Tisdagen den 26 maj är det dags för Elitloppsmilen 09. Ett motionslopp för företag. Det är en lagtävling för 5 personer som ska springa 2000 meter var på Solvallas oval. Anmälan och mer info hittar du på elitloppet.se. Observera, anmäl senast 15 maj. Det behövs lite mer träning om du ska räcka till någon plats i det här laget. Det är slipsen.
i slipsen. Åh fan, ja, du får lätta lite upp halstrycket. Så är det. Jaha, avdelning nummer 5. Ja, där har jag skott om tid att fundera. Det tog en stund där. Men jag hittade ett riktigt bra drag här, tror jag. Det är många Victory och Victor-hästar. Men en av dem väljer jag. Det är nummer 2, Victory Sund, som äntligen har ett intressant spetsläge. Den här hästen trivs extra bra i ledningen. Och jag tycker den känns väldigt intressant där. Jaha. Du får utveckla lite mer, tror jag. Nej, men det här är näst. Jag kommer ihåg när Örjan Kihlström vann med den här i vintras eller senhöstas och bara blåste till ledningen. Han är riktigt bra i ordningen. Då är han extra bra i ledningen också. Och nu med andra spår, 1600 meter autostart, och ja, för mig ser det spets och slut ut på pappret. Okej, bra. Jag trodde nämligen att Widman skulle dra fram sin gamla hedliga Roberto. Ja, den är jag ledsna på. Jag tycker att han har visat klart tveksam inställning. Han får inga fler chanser hos mig. Köp 3-dagarspasset till Elitloppet 09 och du har chansen att vinna menybiljetter till Elitloppssöndagen. Dessutom tjänar du 100 kronor. Köp 3-dagarspasset på ticknet.se. Ja, som Widman brukar säga här på Solvalla, värt att notera är väl det där erbjudandet. Ja, det brukar vi säga under genomgången av värmningarna när det är något intressant. Vad har vi för någonting intressant i den sista V64-avdelningen? Jag tycker att nummer 3, Production, är en mycket intressant häst här. Hästen har fått ett bra läge. Jag tror han tar ledningen den här gången. Att han åkte dit mot Brutus Sund senast var inte mycket att säga om. Lär vara på väg upp i form och som sagt då, spetsläge. Menar du att det här är ett riktigt ämne? Ja, det tycker jag ser väldigt bra ut, och tänkbart spikförslag i den här omgången som innehåller en del favoriter. Jag tycker inte det ser jättesvårlöst, men som sagt, man har ju goda möjligheter att ta del av jackpotpengarna på det viset. Det är ju en bra sudd inne i 6-1-spotten. Oh ja, glöm inte det alltså. Jackpot, dessutom är det ju stjärnonsdag som vi kallar det. Ja, den är ju lite tidigare lagd med tanke på allt som komma skall. Det här är ju... Den brukar ligga i slutet av månaden. Nu lägger man lite tidigare eftersom det är sådana topptävlingar som avlöser varandra här de nästkommande dagarna. Men de sjunger, det här är bara början än. Ja, jag brukar inte sjunga, men det lät bra. Okej. Massiv tävlingsperiod här nu på Solvalla, och jag hoppas att vi ses nu på onsdag med stjärnonsdag och jackpot. Jag vill inte träna lite i alla fall. Nej, men fortsätt du behöver.